Det er du, ok, ja. Rahlström som är borta. Det är Rahlström som springer iväg. Vet du, Rahlström? Vad är det här för alltså, påhopp? Alltså du sitter ju och läser typ alla saker du har nu och sånt, du måste du göra. Du, eller varför går du iväg för? Ja, jag har ju C4 så. Ja, vad är han? Heaven. Oj. Jävlar. Ah! Fucking manhunt. Ah! Det är det fel, ja. Det är fel. Ja, så. Men nej. Alltså, vad fan? Vad det var.